Hej Abraham! Vi står här och är laddade inför ett podcastavsnitt. Och det finns många olika anledningar varför vi är laddade just idag. Och en av dem är att jag står på en låda. Du behöver komma i samma höjd här. Som vår fantastiska gäst helt enkelt. Så vi trycker på play och drar igång. Vi kör. Hallå där fantastiska magiska du och varmt välkommen till ännu ett podcastavsnitt. Idag är en mycket speciell dag och du kan se oss även på video, så idag finns vi på YouTube. Och vi har en gäst med oss. Vi har det. Ja. Jag står här i bakgrunden och ler lite och ser förväntansfull ut och har ingen aning om vad som ska hända. Och just i den här miljön tillsammans med oss i en annan konstellation så ser han lite spändare ut än vanligt. Fast han låtsas inte om det, så att vi låtsas inte om det. Precis. Varmt välkommen ännu en vecka. Du är här med Marika och Lars Tapper, flödesexperterna som leder dig till medveten närvaro och genomförsäljning. Ja, så vi börjar idag med att ta ett djupt härligt andetag. Så vi kan landa riktigt här nu. Så att vi kan öppna upp hela vår kommunikation och bara ta in allt som är runt om en. Röstlägen, känslor, vibrationer. För att bara, ja, här vill jag vara. Här vill jag vara. Jag tror till och med att vi ska kanske höja micken, känner jag nu. När det finns en anledning för att jag blir lite längre helt plötsligt. Det här är första... Välkommen till min. Oj, vilket högt perspektiv av Viggar uppe. Det finns en gäst som har fått oss att anpassa oss mer än vi brukar. Ja. Så att jag står på en låda och Lars står på lite vikter. Nej men, småfolket behöver komma upp. det är hela det jag gillar, det är att vi skiftar perspektiv hela tiden. För att vi härifrån ser mer klarsynt än någonsin. Och det blir bara härligt. Så nu vill vi ju självklart veta vem vår gäst är. Och vi vill ju alltid hylla våra gäster och lyfta dem som den stjärnan vi alla är. Yeah. Men vi visste inte tillräckligt mycket om våra gäster, att vi hade den här förmågan. Men vad gör man när det är någonting man inte kan göra själv? Man ber om hjälp helt enkelt. Man ber om hjälp. Ja. Jag har bett om hjälp. Bra. För att få den här presentationen som jag vill. Så det här är en person som är ditt största fan. En nära vän och en tävlingskamrat. Och så här beskriver han våran gäst. Detta är en person som har under de senaste åren vuxit till en av landets bästa och mest omtyckta crossfit-atleter. Han beskrivs som lika delar faderlig som omogen. Kanske är det just mixen av oroligt lugn, ödmjukhet, hjälpsamhet ihop med att alltid vara beredd med en opassande kommentar som gör honom till en uppskattad person i många olika sammanhang. Han håller till på CrossFit 442 i Kungälv där han har tagit boxens medlemmar under sina vingar och bättrar på deras prestationer i träningsgruppen Tiger Fitness. I övrigt har han precis börjat studera till fastighetsmäklare, men främst är han stolt far till två barn och planerar giftermål med sin fästmö i sommar. Så varmt välkommen säger vi till Kim Wahlgren. Tack så mycket. Hej Kim. Den här presentationen kommer ju för mannen som bär ansvaret för att våra vägar har korsats. Du ska läsa på Charlie Karlsson. Precis! Ja, precis. Så vem är Charlie? Charlie är min tävlingskamrat sedan många år tillbaka. Vi träffades som en slump. När jag på min lunchrast frågade chefen om jag kunde få åka träna lite för att vi hade så himla lugnt på jobbet. Och då åkte jag till det första gymmet. Det närmaste gymmet. Och där var Charlie. Så han lyfte lite sig in. Så var det så det började. Vi började prata lite. Och sen träffades man på tävlingar. Man var lite individualister. Och så kom frågan till slut om vi skulle tävla ihop. Och det, till slut så passade det. Och den vägen var det. Och där, vi har varit väldigt kompatibla sedan dag ett egentligen. Ah. Han är en väldigt enkel och snäll och rolig bra människa att göra med.
Sådana vill du ha. Sådana vill du ha. Mer av. Han är verkligen, han är en individ som alltid ser det bästa i människor. Och det är en väldigt fin egenskap av honom. Mm. Och både du och han är ju bland annat personlig tränare. Ja, i grund och botten. Han lite mer än mig. Yeah. Jag är inte by the book utbildad PT, utan jag tränar folk baserat på mina egna erfarenheter och utbildningar i CrossFit. Precis. Att även om inte jag är en PT så via The Academy, som är en normal utbildning, så blir det väl indirekt att jag är en personlig tränare, för att jag tränar ju folk till att bli bättre. Och du tränar oss personligt, så för oss är det en personlig tränare. Ja, precis. Och det är därför utan våra vägar till Muts, helt enkelt. Ja. Men nu står vi här i dina domäner och ska ställa lite frågor till dig. Om... Shoot, jag är jättenyfiken. Kim var en av de personerna som vi bara så här frågade. Vill du vara med i vår podcast? Och jag antar, Kim, att du egentligen vet lika lite om oss som vi vet om dig. Ja. Faktiskt. Jag är lika egoistisk som alla andra. Men ändå så, du tvekar liksom inte, utan du bara, ja, det låter ju ascoolt, vi kör. Men nya erfarenheter är alltid kul. Det breddar dig som individ, tycker jag. Så det, man ska alltid prova eller smaka någonting innan man tackar nej. Mm. Så tycker jag. Oavsett vad det är. Det är alltid någonting jag försökt att leva efter. Yeah. Härligt. Så vad betyder träning för dig? Välmående och välbefinnande. Mm. Får jag inte till träning så mår jag inte bra. Om jag inte är bra så kommer det bara till familjen. Och så blir det bara en cirkel så också. För att få alla andra att må bra så måste jag själv må bra, och det gör jag via träning. Så träning för mig är ett sätt att få mig själv att må bra. Inte för att bli stark eller bäst, utan för att må bra och kunna smitta av mig till andra. Så det handlar om att ge sig själva rätt förutsättningar? Ja, faktiskt. När du mår bra så kan du ta hand om alla runt omkring också. Precis. Mår jag bra så får man alla andra må bra. Det är väldigt lätt att se på. Yes! Och det är för det som vi stöter på är väldigt många som upplever att det är egoistiskt att ta hand om sig själv, och det är egoistiskt att tycka om sig själv och älska sig själv och vilja vara med sig själv. Vad skulle du säga till en sån person? Man tänker bakvänt. Man säger väl, jag förstår tankesättet när folk säger så, men det de missar det är att de blir ju också destruktiva åt något annat håll. Till exempel, ta det klassiska, att jag vill vara med mina barn. Men då ska du också orka vara med dina barn. Det betyder inte att du ska åka till Ekobusland och titta med din telefon och låta dem spela omkring och leka i 2 timmar. Utan aktivera dig med dina barn. För att orka vara aktiv så behöver du också ha fysik för dig. Inte en bra fysik, men du behöver röra på dig. Människan är byggd för att röra på dig. Så jag tror man tänker bakvänt. Så det handlar ju också om fokus. Och lite som du säger, att lägga kvalitet där man är för att man är närvarande där man är. Ja, faktiskt. Att det hjälper inte att vi är med de som vi vill bringa oss själva ut och in om vi ändå inte är med dem. Det finns en jättevälkänd crossfit-atlet som heter Jason Calipo. Han hade någonting liknande att säga. Tänk AMRAP mentality. Alltså, AMRAP är ett begrepp i crossfit. As many repetitions as possible. Mm. Så har man haft olika tidsdomäner. 5, 10, 20 timmar, whatever. Säg att du är med din dotter eller din barn en timme. Då är det ert mentala tankesätt ska då vara, det är det jag tar till med det jag sa. Gör den timman till den bästa timman du bara kan göra med det fokuset ni har, alltså barnet då. Istället för att kanske leka lite, Instagram. Precis. Var med, var i stunden. Det är väldigt lätt att komma hem, sätta sig i soffan, kolla Instagram, kolla Facebook. Mamma, pappa, bra. Det är väldigt lätt hänt, även för mig själv ibland. Man kommer på sig själv att fan, lägger ifrån i telefonen. Mm. Den har blivit mer ondo egentligen när man kommer hem. Samt som det är väldigt nytt verktyg på jobbet. Ja. Med tanke på att vi lever i en social värld. Så. Men jag tycker, det passar bra. Är det räkningar som betalar? Ja, men bra, du sätter mig så gör det så bra jag bara kan. Är det träningarna? Ja, men bra, fokusera på träningen. Då är det det jag fokuserar på. Är det ett möte jag har bra sikt? Du är med på mötet. Du fokuserar på mötet. Det är väldigt lätt att säga lev nuet och allt det där, men det betyder inte så mycket när man inte sätter det i praktiken. Mm. Precis. Så ta med er
Vad gör ni i vardagen? Liksom, har ni möten? Alla har ni arbetskollegor? Har ni konversationer på rasten? Pratar med människan då som tar telefonen som efter 5 minuter bara för mig. Vad tror du är anledningen till varför vi distraherar oss? Vi vill synas. Vi vill vara med, vi vill vara uppkopplade, vi vill se, vi vill inte missa någonting. Mm. Det tror jag. Så det, alltså det, att få smicker, att få komplimanger, det är väldigt tillfredsställande. Det är en väldigt skön och varm och fin känsla. Och Instagram är ett bra exempel på det, man lägger upp bilder, man får lite likes. Ja, med likes du får. Likes. Med likes du får. Ja, det är bilder. Precis, och så lägger jag grejer på. Ja, och att man söker den här bekräftelsen, men det är kul att få bekräftelse. Yeah. Men det har blivit för mycket, det har blivit lite ohälsosamt mycket. Ja. Yeah. Och också den smickringen eller den bekräftelsen spelar inte så stor roll om vi missar det som är mitt framför ögonen på oss. Yeah. Men det är oftast det som är själva grunden till att vi människor distraherar oss. Det är att vi ser inte det som är framför oss. Mm. Att vi inte kan vara riktigt närvarande i stunden. Och det spelar ingen roll, som Kim sa precis, så knyter tillbaka lite här med att hur mycket teori du än har så är den värdelös om du inte omsätter den i praktiken. Så vi kan skapa hur mycket teori som helst om allting från universums uppkomst till hur man tränar på ett gym. Men så länge du inte praktiserar det så är det inte någon nytta överhuvudtaget. Det kanske verkar allmänbildad och smart och för dig i sociala kretsar, men det tillför ingenting praktiskt i ditt liv. Så träning, om man inte har fått den här kicken som du vet att jag mår bra om jag tränar, därför är det ett enkelt val för mig att träna. Om man inte liksom har det, man kanske inte ens har kommit igång med träningen eller man har svårt att komma till skott, att det är lätt att prioritera bort träning för att man anser att man har så mycket annat viktigt att göra. Vad säger du till dem personen? Ta er tid att prova nya saker. Det finns... Jag vet inte om det finns någonting för alla, men det finns väldigt mycket för väldigt många. Det finns alltid undantag. Men rent generellt så tror jag väldigt mycket på att man mår bättre av att röra sig. Alltså det blir en kemisk reaktion i kroppen. Någonting händer ju när du rör på dig. När du aktiverar och stimulerar muskler. Det är ju fakta, det är ingenting som man bara säger, det händer ju någonting. Endorfiner släpps lös, man blir glad och man blir liksom, det känner du själv efter pass. Man bara mår såhär, vad bra jag var. Men för de som inte vill det, orkar eller har motivationen, lust, brist på fantasi, prova någonting, alltså spela biljard, dart, minigolf, golf, hästridning, simulator, whatever, prova någonting. Det behöver inte vara att det är det här mest fysiska, fotboll, hockey, crossfit, tyngdlyftning, löpning, utan prova någonting simpelt först. Börja med det, för då betyder det som händer då, det är att ni inte sitter stilla i soffan i alla fall. Då är ni i alla fall ute och rör på och interagerar med människor. Bara det är en väldigt mentalt här i välmående känsla som infinner sig, bara genom att komma ut och träffa, prata med folk, testa någonting nytt, prova kombinationer med lyftgärdsskytte eller bowl. Kanske låter lite banalt, men man är ute och rör på sig. Så prova någonting, ta en promenad, köp en hund. Aktivera dig, sitt inte stilla. Det finns alltid någonting produktivt man kan göra. Och med produktivt så menar jag att du ska sitta och rätt och köra bilder på Instagram som jag pratar om, utan det är mer att aktivera dig. Kroppen mår bra av att röra på sig. Rör på dig. Så om jag kommer hem efter jobbet en dag, det var tufft, det har inte gått som jag hade tänkt att det skulle bli, och då är jag lite frustrerad när jag kommer hem och känner mig lite mentalt utmattad och jag sätter mig i soffan och jag inser att jag gör ofta det här. Vad är det första knepet du skulle kunna ge till en sån person? Skaffa en skalmanklocka. Skalmanklocka, åh, berätta, det låter jättekul. Var finns de? Ja, vad är det? Det är sätt vad ska man säga? Sätt en rutin i verk. Så du vet att du kommer hem och säger, fan, det är okej, det får du göra. Man slappnar av, man är nykter en dag. 4:45 så ringer din mobil. Du vet att bra, nu ska jag upp och om vi tar bort träning från bordet, nu ska jag upp och ta disken. Jag vet att jag ska göra det varje dag.
min skalmärklapp, jag säger det. När man har gått upp som en sån här, det är en väldigt mjuk startup som går till köket. Bra, nu har jag gjort det. Nu jävlar, nu har det gått klart. Nu är det en halvtimmas powerwalk eller åka till gymmet eller byta lika med barnen. Sånt. Skaffa rutiner tror jag, mycket bra. Så bestäm mig för hur, planera dagarna. Skalmärklocka, planera dagarna. Ha en plan. Det är väldigt lätt att frångå en plan när det inte finns. Då går man väldigt mycket på känsla och instinkt. Hångla med mycket. Det är väldigt lätt att frångå någonting som man inte har haft en plan för. Ja. Yeah. Men någonstans har vi ju lärt oss här att det är helt okej att känna efter också. Klart det. Och om jag ska starta en rutin och att det står att klockan 5 då ska jag köra det här värsta hårda passet. Men just den dagen så kanske inte kroppen håller för det. Är det okej då att känna efter och hoppa över? Eller är skalmanklockan viktigare? Man ska alltid lyssna på kroppen. För kroppen är ju, varningsklockorna är ju till exempel, man blir tätt näsan, man blir lite förkyld. Där har vi en varningsklocka för kroppen. Då har man blivit för någonting. Man har tränat för hårt. Som sagt, man kanske har träningsverken från hell. Orkar inte, man är tungt, man har inte ätit bra, man har inte sovit bra. Det finns väldigt många faktorer som kan spela in på varför man känner att det här orkar inte. Då behöver man inte göra det här hårda passet som står, men däremot så tycker jag att det är någonting. Jag vet inte, att ni åker till gymmet, ta en promenad, lyssna på en podd. Eller lyssna på en ljudbok. Gör någonting, gå ut och snacka med grannarna, ta en kaffe. Så det handlar inte om att man måste röra på sig, alltid. Men har man en rutin så är det lättare att hålla sig till och sätta någonting som funkar i det långa loppet. Snarare än om man inte har det. Mm. Så det är, tänk så här då. Hur gamla är era barn? 11, 5 och 3. 11, 5. Så de går i skolan och har schema. Yeah. Ska vi se hur det går i skolan för att de tar bort schemat. De själva får bestämma på känslan. Kaos. Det kanske är lite tillämpbart i vårt liv också. Så vi behöver också scheman, fast på ett annat sätt. Vi behöver struktur. Yeah. Det är viktigt. Det är inte livsviktigt, men det underlättar så mycket med struktur. Yeah. Ett schema. En kalender. En gemensam kalender, det har jag och min tjej. Sen 4 månader. Och nu efter 4 månader så tänker jag, varför har jag inte haft det innan? Vad lätt allting är. Jag har stenkoll på vad hon ska göra, men bra där. Jag visste precis att jag skulle komma hit och ha en podd med idag. Jag vet att jag ska träna med själva. Klockan 12 behöver hon jobba, så jag behöver åka efter det. Liksom, vi har stenkoll på den där. Struktur. Det underlättar så mycket. Ha plan och ha realistiska mål. Ha ett mål också, det tycker jag är oerhört viktigt. Att bara träna planlöst, då mår man bra, men då är det också lätt att bara tappa. Orkar inte, jag vill inte. Men har man ett mål, till exempel att för kvinnor så är det väldigt mycket överkroppsstyrka i crossfiten i alla fall. Jag vill klara en pull-up, jag vill klara en muscle-up, jag vill någonting gymnastiskt med överkroppsstyrka är oftast väldigt populärt bland tjejer, medan killar känner att jag vill lyfta mer, jag vill knäböja mer. Mm. Det behöver inte vara att jag vill lyfta 20 kilo mer om 2 månader, för det är väldigt orealistiskt. Det är mer, om ett år så vill jag klara att lyfta 2 kilo mer än vad jag gör idag. Då har man ett mål, ett långsiktigt mål som är väldigt uppnåeligt. Sen når du det målet tidigare. Häftigt. Då har vi bonusmål sen. Du kan inte bli besviken. Så, låt målen vara realistiska också. Man ska uppnå det. Allt efter det är bonus. Det är väldigt många som förknippar träning med kost. Hur hänger det ihop i din värld? Det är viktigt, är det? Hur kommer den in på skalmanklockan? Ja, precis. Ja. Vad äter du idag? Oj, det är väldigt annorlunda. Det finns ju så många skolor med kost. Vi har ju GI-metoden, 5-2-metoden, Paleo och LCH. Det finns så mycket olika dieter. Min personliga åsikt är att jag tror nog att allt funkar. Jag tror inte det är någonting som egentligen inte skulle funka om man inte vill, för kroppen är väldigt anpassningsbar. Min approach till mat är att inte ha en approach, utan jag äter det jag vill äta. Jag har bara en liten, försöker i största möjliga mån att inte äta skit. Och med skit menar jag McDonalds, pizza, Max, Burger King. Yeah. Den typen av mat. Det händer. Men jag försöker att mota bort det så mycket det går. Så väldigt lätt att när man är på väg hem, jag är så hungrig. Tar kistor på vägen, det är lätt.
Så det är någonting som jag aktivt har försökt att mata bort genom att hela tiden ha en macka hemma. Men det är lugnt, jag har macka hemma. Jag har müsli hemma. Mm. Samma saker. Så, återigen struktur. Struktur, precis. Planering. Ja. Så att jag personligen är väldigt mycket... Jag kan nog vara mycket bättre än vad jag är. Jag är väldigt slarvig med min mat. Jag äter väldigt mycket godis. Jag är en godismonster. Godismonster och gillar skalmanklockor. Yes. Vilken konto! Det är underbart. Men husmanskost. Jag är ett fan av fisk, kyckling, färs, lasagne, kyckopanias. Husmanskost. Vad tror du det är som skapar behovet av alla dieter? Vet faktiskt inte varifrån det kommer från början. Men idag är det väldigt på modet att vara i träningsvärlden och äta bra. Mm. Vi har blivit väldigt, jag tror faktiskt det är sociala medier om jag ska vara ärlig. Vi har helt plötsligt fått väldigt mycket större inblick i omvärlden. Vi blir influenserade av alla sådana här modegurus som kanske förr bara nådde ut till Jennifer Lopez och alla de här lite mer exklusiva klientellisterna. Mm. Helt plötsligt så har det blivit liksom öppet för gemene man att ta del. Och det i sin tur har ju bara blivit en snöbollseffekt, tänker jag. Så har du bloggerskor som pratar om allting som från smink till... Ja, jag lyssnar inte på det, så jag inte på det. Men... Var kommer det ifrån? Det är på modet, det är populärt att vara hälsosam. Och med det så följer också hälsosam mat. Köttindustrin är någonting som har belyst väldigt mycket under många år. Och väldigt många vegetarianer, veganer och så vidare. Det är ju äckligt. Alltså det är väldigt tråkigt att se. Och med det så föds också en vilja att kanske liksom bota sig bort från den världen. Och då blir man ju lite mer fokuserad på frikost eller... Vegetarian, vegan, allt för veganer i alla klasser. Precis. Men där någonstans så, det har ju säkert varit till vår fördel att hitta en struktur. Men jag kör bara GI eller paello eller bla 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 bla. Men någonstans skapar det ju en stor förvirring för att det är så lätt att bli vilsen för att det finns så många alternativ. Mm. Det finns det. Och lite så kan det ju vara med träning också. Okej, han tränar det och hon tränar det och jag vet inte var ska jag börja. Den här förvirringen, vad är det skalmanklockan liksom? Eller vad gör vi? Vad är hjälpmedlet mot förvirringen som sätter stopp för det faktiskt vi vill göra? Att sluta lyssna på alla andra, lyssna på din kropp. Till exempel om du skulle börja gå på en LCHF-diet idag, om du inte gör det innan, så kommer kroppen att reagera. Någonting kommer hända för LCHF. Då tar du bort någonting. Mm. Då får ju kroppen inte längre någonting som den har fått hela tiden bara på en reaktion kommer. Du frågar, är det en positiv reaktion? Kommer du må bra av det? Eller mår du sämre av det? Då har ju kroppen ett sätt att se till. Sen är det alltid en liten utrensningsperiod. Så, nu är jag själv lite dåligt insatt i LCHF, men det är väl helt enkelt bort med kolhydrater, va? Ja, low carbs. Yes. Ja. Och i min värld, så hade det inte funkat, för att det jag gör, det är en prestationsbaserad sport. Kolhydrater är lika med energi. För att orka prestera så behöver energi. Ja, det får jag via kolhydrater. Mm. Protein, det bygger muskler. Och så vidare, så vidare. Man kan... Sen behöver man fetter och allt annat också. Men jag personligen tror inte på att man ska ta bort någonting. Ät lagom av allting. Fast lite extra logiskt. Mycket exakt. Lyssna inte på alla andra. Det som funkar för dig kanske inte funkar lika bra för dig. Mm. Ni är olika människor. Ni har olika kroppsuppsättningar. Ni kanske gör lite olika saker på er vardag. Så behovet ni har kanske är annorlunda. Sen kommer kroppen alltid anpassa sig. Den är väldigt duktig på att anpassa sig. Så att ni kan prova så. Jag försöker det i 3 månader och se. Sen utvärdera. Hur är min energinivå nu kontra förr? Som anteckna lite i så fall om det är det ni är ute efter. Bara för att testa lite. Men lyssna på själva mest. Sluta lyssna på alla andra. Så vi slutar lyssna på alla andra och så börjar vi skriva ner hur vår livsenergi eller hur vår känsla är. Känsla, ja. Skriva ner känslor, det är lätt att göra. Ja. Så för de som känner så här, nej men det är nästan lite farligt att mixa med sig själv. För att som du säger så kan man ju få reaktioner.
Alltså de här reaktionerna är ju folk väldigt rädda för att vi känner oss trygga med det som vi upplever idag. Vad gör vi då? Om vi inte vågar liksom ta sig steget för att vi är rädda för vår egna kropp och våra egna reaktioner. Ta hjälp av någon som är bättre insatt än dig själv då. I så fall, om man är osäker på hur man kommer reagera på någonting, om man inte har koll. Google är väldigt tacksamt. Det finns jättemycket information på Google. Det är väldigt lätt att leta reda på mycket skit också i och för sig. Men om man bara källgranskar lite så är det lätt att hitta ganska bra fakta. Ja. Men ja, ta hjälp. Var inte rädda för frågan. Jag själv är ingen utbildad dietist eller sånt, utan jag har testat mig fram till vad jag tycker funkar bra för mig. Mm. Och det jag gjorde i början på till exempel tävlingar var att jag åt ingenting. För när man presterar på max så händer någonting med kroppen som gör att hungerkänslan försvinner. Yeah. Ja. Och det kanske ni känner igen själva typ efter att om ni har sprungit långt eller någonting, då känner man att jag är inte jättehungrig just nu. Man vill inte äta, man är törstig, jävligt törstig. Yeah. Men det här är också viktigt att ladda igen, för man har gjort av med all energi man har. Och det är viktigt att fylla på den depån igen. Och det var det jag lärde mig om mig själv, för jag tror jag livnade mig på en Burger Prinus under dagen. Kanske någon BCA om man hade, för jag äter själv ingen kosttillskott. Och det lärde jag mig efter taget, det funkar inte. Jag har ingen energi till sista eventen. Mm. Så då började jag äta en bra lunch, en pasta och kyckling. Och pasta är snabb energi. Så jag fick tvinga in mig. Jag fick lära mig att tvinga in mig maten. Och allt eftersom så äter jag direkt efter träningen. Väldigt många gör inte det, för precis som jag sa, jag är inte hungrig, jag mår bara illa. Äter jag så mår jag illa. Jag är lite osäker på vad det beror på, men det är en väldigt vanlig känsla som infinner sig hos de flesta. Mm. Man får lära sig att äta. Och vad frågan? Jag vet inte, men det... återigen handlar det om att skapa rutiner som är till din fördel. Ja. Skaffa rätt förutsättningar för att få din kropp till att må bra och prestera och leverera det vi vill. Ja. Jag blir lite nyfiken när du sa det, jag äter inga kosttillskott. Det är väldigt vanligt att sociala medier säger att nu behöver vi D-vitamin, nu behöver vi C-vitamin, nu behöver vi mer protein, nu behöver vi det här och nu händer den här tiden på året. Vad händer där? Ja, vad händer där? I början när vi körde igång med CrossFit, för det har varit snart 5 år tror jag, så tränade jag med 2 stycken som stort sett levde på kosttillskott. När vi på vår första tävling uppe i Stockholm så åkte jag upp och då hade jag en väska med mig med mina träningskläder och lyfta skor och bälte och det man har. De hade detsamma plus en väska med kosttillskott. Och de har kört på mig och tänkt, Kim, du måste äta mer kosttillskott, du kommer bli stark, du måste kunna växa, du kommer orka mer. Mm. Jag vet inte varför, men när de sa det så fick jag tänka, jag kan slå det ändå. Mm. Så tänkte jag. Mm-hmm. Och det rotade sig lite där. Att jag ska fan inte äta, jag ska slå det utan kosttillskott, jag ska bevisa dig fel. Mm. Och när jag väl kom till den punkten att för jag började i underkant, jag var nyopererad när jag började, så jag var långt efter. Men när jag väl kom i kapp och gick förbi, då fick jag istället, tänk hur bra du hade kunnat bli. Ja. Så det fick jag som motsvar. Så att, kosttillskott, jag också någonting som jag inte har jättemycket kunskap om i och med att jag inte äter det. Jag vet att kreatin, det har en effekt på musklerna så att du orkar lite mer, det skjuter på mjölksyran. Du har BCA, du har protein och aminosyror och allting sånt. Det är klart att de har någon form av positiv effekt på din prestation. Särskilt när det är extremsporter. Men någonstans så har jag fått för mig att du kan inte dopa hjärnan. Det är också Rich Froning sa, du spränger av hur mycket doping du tar. Du kan inte dopa viljan att ta smärta. Så jag vet att det är kokain och då kan du ta smärta ganska bra tror jag. Men det är också det är ganska hämmande för prestationen, tänker jag. Så att, är det. Så det var egentligen där det grundade sig. Jag bara fick en idé att nej, bara för att du köper så jävla mycket så ska jag fan inte ta något. Mm. Så det bara blivit så. Och nu är jag inte bäst i Sverige, jag har aldrig varit, kommer aldrig bli. Men däremot så har jag ändå lyckats bli en av det bättre. Mm. Utan kosttillskott, vilket jag tycker själv då är ett bevis på att du måste inte ta kosttillskott. Träna bra, du kan visserligen äta bättre, men ät ännu bättre än vad jag gör och sov bra. Sömn, kost och träning. Då kommer du kunna bli väldigt, väldigt, väldigt duktig ändå. Sen är det elit och allt det där du satsar mot, då får du nog ge dig själv samma förutsättningar som alla andra tror jag. Mm. Då kanske den här
en procenten som kostar ska göra, eller om det är mer, då kanske den är viktig. Men för mig är den inte så viktig, för jag har inte den ambitionen. Så vi behöver inte hetsa till oss det som media matar och som är helt enkelt, utan återigen känna efter själv. Ja. Jag tycker det. I min värld så är kosttillskott till för de som är mer elit inom sitt yrke än någon annan. Gemene man behöver inte kosttillskott. Så vill att man som tjej kanske lider allvarlig järnbrist, då är det ett kosttillskott. Mm. Vi lever i Sverige och jag vet att vi har en rekommendation från Livsmedelsverket att äta D-vitamin. Ja, vi har lite brist på sol här, tyvärr. Va? Det är sant. Men det är halvlösa kosttillskott. Det är olja, fiskolja och sånt. Jag tror inte man behöver kosttillskott bara för att. Utan det ska finnas ett syfte med det. Så gemene man behöver inte det, tycker jag. Mm. Det är väldigt, väldigt, väldigt mycket pengar i sjön. Mm. I min värld. Jätteintressant faktiskt. För nu när jag... Hela grundstommen och hela... Allt du verkligen säger att lyssna på din egen kropp. Det är en väldigt bäst. För att... protein och alla extra tillsatser och allt sånt som inne på innan med den förlopet, så att det har blivit utspritt till oss vanliga dödliga människor, inte till eliten. Vilket att vi blir matade med samma information, trots att vi har ett vanligt liv. Mm. Och det kan lätt gå till, det kan lätt bli för mycket där. Precis som med alla bantningsrecept och allt sånt som bara visas i medier hela tiden. Vi blir matade med information om hur vi ska dyka upp och hur vi ska vara i någon annans ögon. Mm. Så, du har ju barn. Och någonstans känner ju man med hela dig att du har ju en... Man kan ju inte slå dig på fingrarna och säga att du ska äta ett kosttillskott om du inte vill äta. Och det skapar ju en trygghet och en inre stabilitet liksom. Vad gör du? Jag tänker det är många föräldrar som lyssnar på våran podd som är sådär... Hur ger jag min barn självkänsla? Eller hur skapar jag den här kärleken som du pratar om? Och då undrar jag ju, hur gör du för att skapa den inre tryggheten och stabiliteten för dina barn? Är det någonting som du känner kanske att du gör annorlunda mot andra? Eller vad händer? Det var en svår fråga. Mm. Jag vet faktiskt inte, jag är ju ständigt lärande i det. I och med att jag har en 3-årig och en 1-åring så har jag inte hunnit så långt i mitt föräldraskap ännu. Jag har inte ställt dem än. De är ju akklimatiserade det här. De har ju fått vara med sedan dag ett. Men just att bygga stabilitet. Men det är väl... ja, fan vilken svår fråga. Jag tror att barn snappar upp allt. Oavsett om man tror det eller inte. Så att om jag och min dam hemma till exempel har en väldigt hetsig diskussion, så kanske det har en negativ effekt på dem. Man kanske inte visar att de ser det eller någonting, men mycket väl kan det vara så, för jag har själv erfarenheter från det. Jag mådde själv väldigt dåligt när mamma och pappa bråkade. Mm. Bråkade inte alltid, men det händer. Mm. Och det är någonting som jag har med mig, att kanske också därför är så lugn, för att jag vet själv hur illa till mods jag blev som barn, för jag kan inte göra ett skit åt det. Min pappa var ju fan 2 hus hög och kunde liksom damma iväg mig som man ville. Att man var ju lite försiktig och rädd och inkapslad när sånt skedde. Så det är någonting jag har tagit med mig till min relation med mina barn nu. Inte bli arg. Var lugn och förklara. Som är det liksom, de håller på att lära. De håller på att testa, utmana. Man måste vara medveten om det. Att de testar, de håller ju fortfarande på att växa. Det är vi som ska lära dem. Så jag tänker så här. Jag har haft många diskussioner om det hemma, det är en väldigt svår fråga. Mm. Men om man vänder det till en arbetssituation, om du gör någonting fel och din chef kommer och skäller på dig så fort du gör någonting fel. Det kommer inte göra dig så mycket bättre. Kontra om du till exempel går fram till, om chefen kommer fram till dig och säger att fan, prova det här istället. Det här är en väldigt bra metod som jag har testat. Mm. Lite den approachen vill jag ha med mina barn, hoppas att jag har överlag. Visa, förklara, så får jag testa igen så kanske det är fel. Visa, förklara igen och upprepa. Mm. Och till slut så sätter du sig i alla fall hur man lär dem, sen var glad, finns det, var tillgänglig, sluta kolla telefonen och rämna, var där liksom det vi pratade om i början. Det tar mycket bra. Men tror du att barn har olika förutsättningar liksom, eller har alla barn samma förutsättningar att lyssna på samma sätt och ta efter, eller måste vi som föräldrar liksom anpassa oss efter barnen? Att
barn har olika förutsättningar. Jag tror nog att man kan sätta någon form av grund i båda sina barn, men i slutändan så är det ju, som sagt, två olika individer. Mm. En kille har ju sitt sätt att vara på, en tjej har sitt sätt att vara på. Hur mycket vi vill vara jämlika så är vi inte det. Mm. Vi är, så du och jag är inte lika någonstans, även om vi är hoppningsvis män i många sätt. ligger väldigt mycket, mycket åt det kvinnliga hållet, mjukheten och det. Men sen så är det klart att man har sina manliga sidor också. Det är ju snacka saker. Nej. Bra fråga. Jag vet inte vem det bryr sig. Alltså hur behåller vi vårt lugn med våra barn? För som, ja, du, säger, som du säger så kan vi alla relatera till när vi var små. Den här, att det är ont i magen och att vi känner oss små när någon annan bråkar. Ja. Och att det är någonting du har reflekterat över, hör man ju, att du inte vill utsätta dina barn och kanske inte någon i din närhet för den okontrollerbara ilskan, helt enkelt. Ja. Vad gör du för att behålla dig lugn? Ja, man får mest påminna sig själv om att, precis som jag sa, de är barn, de håller på att lära sig, de testar. Precis som hundar, de testar. Jag ska inte jämföra barn och hundar, men alla har ju vårt sätt att utmana på, även djur. Och barn likaså, de testar sig. Kom undan med det här. Pappa, för jag gör så. Igår så blev hon hela saft i sin tacoskål. Jag bara, nej, det får du inte. För jag gör så. Så hon på att testa. De testar. Man måste nog bara vara inställd på att de gör det inte för att göra dig arg. Utan de lär sig. De är ju fram 3 år, 1 år. Jag kan inte förvänta mig hur mycket som helst. Mm. Nej, och testa gränserna också. De testar gränserna. Vad vi kommer undan med. För kan jag göra så här så blir jag negocierad. Kan jag göra det här, det här, det här. Sen måste man låta dem också göra fel. Man lär sig bra genom att göra fel. Ja. Jag menar, första podcasten ni hade, liksom, var den klockren? Ja. Man lär via sina fel. Så det är också saker. Så när du gör fel, ta lärdom av det. Varför blev det fel? Ja, precis, så det betyder ingenting i slutändan. Nej. Nej, det är det som gör det bättre. Mm. Jag har en liten fråga på det här, när det gäller träningsdelen. Mm. Och det är, för att uppnå ett välbehag och en bättre hälsa, det är ett väldigt generellt koncept. Men vad behöver man göra? Är det träning en dag i veckan eller behöver man gå in 7 dagar i veckan för att träna? Vad är en bra start för att sen trappa upp? Det är också individbaserat, men den allmänna rekommendationen brukar vara 2-3 dagar i veckan. Yeah. Beroende på vilken typ av träning man gör. Är det väldigt tung träning man gör, färre dagar i början? Är det löpning eller någonting enklare som inte sliter lika mycket, beroende på distans givetvis? 3 dagar i veckan kanske. Så det finns egentligen inget jätterätt svar där, utan man får ju känna sig fram även där, lyssna lite på kroppen. Men det är alltid bra att smygstarta lite, för att i början är man alltid väldigt, väldigt ambitiös och man vill väldigt mycket och man har stora drömmar. Känner igen det där? Så våga sätta långsiktiga mål, alltså träning och hälsa mår bra, det är inget tillfälligt utan det är livsstil. Mm. Det är någonting som man ska sätta för livet, man ska aldrig sluta röra på sig. Så sätt, börja försiktigt, väg kroppen. Det är en väldigt vanlig grej som händer i CrossFit. Folk skadar sig väldigt mycket i CrossFit, säger man. Det är en del skador i CrossFit. Det är ännu mer fotboll, handboll, innebandy. Men det hör man aldrig om för att de är så rotade i våran värld idag. Så att det är så normalt att man drar ett knä eller korsband i fotbollen, handbollen. Det var det som hände mig till exempel. Handbollen pajar min axel och mitt knä, men det är nu när jag får känningar i CrossFit. Ah, CrossFit är inte bra. Mm. Ja, fast handbollen som pajar mig. CrossFit är mycket starkare än någonsin. Folk kommer in med ego. Jag ser, fan, hon kan ju lyfta 50 kilo. Det kan jag också göra, jag är starkare än hon är. Så gör de det. Mm. Det går bra. Med dassig teknik. De tar i, men de genomleder passet. Det de missar är att en person där framme, även om den är en tunnare variant av en själv, har också hållit på i 2-3 år. De har vant kroppen vid den volymen, den vikten. De har god teknik. Och det gäller väl så träning överlag. Börja lite blygsamt. Där är en groove. Sen så lägger ni på lite i taget. Börja med små förändringar om ni är rädda för stora förändringar. Med maten till exempel. Gillar ni att fredagsmys eller lördagsmys eller lördagsvin.
kör på det då. Istället för en flaska så kanske vi tar 75% av flaskan eller små minskningar. Sen ska man leva också, så jag ser inte att man inte ska sluta dricka vin eller läser inte att man slutar dricka vin eller öl. För det har jag själv slutat göra. Det bara blev så. När jag började, jag vet inte var. Små försiktiga mål, långsiktigt. Passa på att njuta av livet på vägen. Allting är inte blodigt allvar. Man har ett liv, njut av det. Fint sagt. Efter podcasten här ska vi ju gå direkt in i träningsboxen. Kallar ni det? Det här fina lekutrymmet i gymmet som ni inte tillhör. Jag har lekat. Och idag frågade du om vi var nervösa för vår träning. För att du hade ett spännande pass framför dig. Mm. Och jag och Lars tittade på varandra och bara, va? Behöver man vara nervös innan träningspassen? Kul! Okej. Men det fick mig att tänka på första gången du och jag träffades. Sen, det första du sa till mig, jag vet inte om du kommer ihåg det, men när jag satt i fåtöljen i receptionen. Vad var det du sa till mig då? Hej, hoppas jag. Ja, men du kom in så här med hela din utstånd och bara, hej Marika! Och sen lång tid, men du ser livrädd ut! Och det var precis... Ja, men du såg lite skrämd ut, gjorde du? Jag var livrädd. Jag var vettskrämd. Jag kände mig så obekväm, och det är just det att när vi är i den miljön vi brukar vara, då kan vi känna oss hur trygga som helst. Men när vi tar oss utanför vår bekvämlighetszon så blir vi livrädda. Men att det kan vara helt okej ändå. Det var lite det som var min tanke. Eller det är lite den tanken jag har med alla egentligen. Att nu var du livrädd. Jag lyfte upp det. Jag lyfte upp hela den känslan och säger att du var livrädd. Och så gjorde jag ingenting mer utav det. Jag började förklara vad jag skulle göra. Och det är mitt sätt att avväpna. Okej, bra, du är där. Nu vet jag om att du är där. Du vet att jag vet det. Mm. Bra, nu ska vi göra det här. Ja, istället för att vi ska blunda för det och låtsas som att det inte är där. Ja. Yeah. Det är okej. Man ska vara nervös. Jag är fortfarande nervös ibland när jag ska göra vissa grejer. För jag vet, okej, det här kommer bli jobbigt. Alltså, det blir aldrig lättare heller med det jag gör. Mm. Vikterna blir bara tyngre. Yeah. Det är ständigt utmanande och det är kanske det som gör det så himla roligt också. Mm. Det finns alltid nya nivåer att nå. Det finns alltid nya mål att sätta. Så vi ska inte hindra oss själva och tänka att jag vågar inte be om hjälp. Eller jag vågar inte gå och träna. Jag vågar inte. För att vi är rädda för den rädslan. Det är ingenting som ska stoppa oss, menar du? Nej. Nej. Typ inte. För att livet handlar om att uppleva livet. Njuta av livet. Ja, men det är ju det. Istället för att ha stränga regler. Liksom. Ja, jag tycker det. För att kunna njuta av livet i sin fulla upp. Då måste du må bra. Mm. Och hur mår man bra? Via träning. Mm. Enkelt. Vi har ju haft många personer och har fortfarande att skaffa hela tiden nya så här mentorer eller personstränare eller så här personer som inspirerar oss för att alltid sträcka oss högre och sträcka oss efter mer. Yeah. Vilka är de personerna för dig? Som får mig att vilja mer. Mm. Mina barn. Idag är det mina barn. Mm. Innan så idolize. Man hade ju sina hjältar och sånt. Mm. I min värld då i CrossFit så hade man ju Froning och Fraser och Kalipa. Alla de som man varit med från sen långt innan. Alltså, så häftigt att se vad de kan klara av och hur lätt de gör det. Och det var bara häftigt och inspirerande. Men så duktig vill jag bli. Mm. Så det var väl som jag såg upp till på vissa sätt. Sen så finns det individer här på gymmet som jag tycker, det finns en kille som heter Mikael Rasmusson. Han utstrålar ett sånt himla lugn och han har pondus och är tydlig. Det är bara värme och kärlek med honom. Mm. Och det känner man, så vill det också upplevas. Mm. Han är bara genuint varm och god. Har jättemycket kloka tankar om det mesta. Väldigt distanserad från skit egentligen. Alltså han har ett himla bra sätt att se på allting. Mm. Att han reflekterar väldigt klokt hela tiden. Tar inga förutfattade meningar om någonting. Han tar ett steg tillbaka. Reflekterar just i hur han bemöter andra människor. Och det var väl lite av... Det blir ju lite av en idol också. Eller ett sätt. Jag vill vara så. Mm. Jag gillar det. Är det viktigt att ha personer som vi... ser upp till eller bara så här gillar så att vi hela tiden sträcker oss eller är vi starka när vi är själva och bara så här blir helt
isolerade i vårt egna sätt att vara. Jag tror det underlättar att ha någon att ta rygg på. Mm. Men för att bli lite hippie nu då. Vad ska man säga? Peace, love and understanding. Ja, peace, love. Vad tänkte jag säga nu? Nu hade jag någonting jättebra på dem. Nu kommer en opassande kommentar som jag väntat på. Det stod ju med i din presentation där. Ja. Jag väntar. Jag nu kanske det kommer. Kanske. Mm. Vad var frågan? Nej, men mer så här att det är viktigt för oss att ha någon att se upp till och bara så här, jag bara älskar den energin han bär, vill jag ha. Eller just är det starkare när vi är isolerade? Ja, men jag tror man ska nog tänka så här att om du möter dig själv ute på stan, är du nöjd med hur du blir bemött av dig själv? Touché. Det var en vacker tanke. Ja, lite så kanske man ska tänka. Men det var ju så. Det här klassiska hippie, att behandla andra som du själv blir behandlad. Ja. Och återigen, väldigt lätt att säga och väldigt lätt att göra sådana, för att det betyder ingenting. Mm. Men däremot, om du möter dig själv i vilken miljö som helst, hade du varit nöjd då? Mm. Med dig själv som människa, hade du tyckt om dig? Det är någonting som man kan reflektera över. Och ta med sig när man inser bucket. Att man är den här personen som bara står med mobilen och inte tittar upp på dem man har runt omkring sig. Ja. Det är väldigt lätt att inte se sig själv. Ja. Det är väldigt lätt att inte se sina brister och fel. Mm. Och det är någonting som min tjej har lärt mig. Inte direkt, utan det är någonting som jag har tagit lära mig av henne. Mm. För jag var väldigt sån innan att jag har aldrig fel. Det händer inte. Och med åren, jag vet inte om det beror bara på henne, men med allting livserfarenhet, men framförallt på grund av min dam, så har jag också blivit väldigt duktig på att distansera och reflektera. Mm. Till exempel om vi har en sån simpel sak som hände för 6 år sedan nu. Vi skulle flytta och hon hade jobbat natt. Jag hade städat vår lägenhet som vi skulle flytta utifrån. Inte alls. Jag hade missat det. Jag var lat. Jag sket i det. Bara för att det fanns inte i mitt huvud att göra det. Jag vet inte varför, men det fanns inte det. Jag åkte till jobbet, hon kom efter natten och de skulle komma upp och besikta dagen efter. Så hon kom hem efter ett nattpass. Så jävla förbannad för att det var inte dammsugit, jag var inte diskat, ingenting. Så hon fick ju komma hem och stå typ 4 timmar och vara diskat. Så fick ju världens längta sms på vilken röv jag var. Jag blev inte arg på det, utan jag till en början så blev jag, men fan vad du gnäller, tänkte jag. Men så började jag tänka lite så. Okej, hade jag kommit hem så då bytte jag bara plats på oss. Mm. Okej, jag kan förstå att hon blev arg, så jag bad om ursäkt. Mm. Och tog på mig att det var mitt fel. Förlåt, jag skäms. Jag ber ursäkt. Det var riktigt dåligt gjort. Det var jävligt douchigt gjort. Yeah. Så det är en sån sak man har lärt mig. Att bara, det är inte sant på riktigt. Byt plats, sätt dig i den andra skor. Se vad hur känner de, hur upplever de det. Mm. Så det är någonting som man har lärt mig bra. Som jag tycker är en viktig egenskap att ha. Fint. All right. Så jag tror det var det helt enkelt. Det här blir ett längre podcastavsnitt än vanligt. Och vi älskar den här jämlunda. Exakt. Så om vi ska summera Kim, så är det fram med skalmanklockan. Ja. Struktur och rutin. Ha långsiktiga mål. Det är skönt när han gör det själv, så behöver inte jag. Nej, ja, keep on going, keep on going. Kör. Och snälla mot varandra. Älskar varandra. Mm. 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 Ja. Magiskt. Bättre avslutning kan vi inte få. Så tusen tack för din tid och din vilja att vara här med oss. Mm. Så hörs vi nästa vecka igen med henne. Hej då. Ha det gott. Hej. Visst är det härligt? Ja, men kul. Wow. Att det är kul att få reflektera lite. Yeah. Ja, men det är verkligen det. Och till er som sitter och tittar på oss, säger hej då. Så ses vi också nästa vecka. För nu är det ett... Så här kort är jag egentligen mot Kim. Ja, det är så här liksom. Det, är så det var därför vi var tvungna till att ställa oss på lådor. Så att vi skulle höra sig mycket. Tusen tack för er tid. Nu väntar passet. Nu ska vi in och... Bli nervösa. Ja. Tydligen. Så vi köper det. Ta med nervösheten. Hej då!